allihopa och varmt välkomna tillbaka till en ny video här på min kanal. Idag så har jag en jättehärlig video till er för jag har fått hem massa nya spännande Colourpop-produkter som jag har beställt. Så vi har lite produkter från deras Mulan-kollektion som jag äntligen har fått hem. Och vi har en ny foundation, en ny concealer, även lite läppprodukter från kollektionen. Så jag är väldigt, väldigt taggad på att testa det här. Och jag tänkte att ni ska få hänga på. Jag fick hem det här igår så jag har inte ens hunnit swatcha produkterna eller någonting. Så det här ska bli jättespännande. Jag tänkte att vi börjar med det som jag tycker är roligast, vilket är ögonskuggspaletten. Vi kan ju börja med att ta en kik på den här otroligt vackra förpackningen. Jag älskar att de har blandat och har liksom matt förpackning, men att själva blommorna är liksom glansiga eller vad man ska säga. Superfin! Och om vi då tar en kik på insidan. Titta! Okej, vi börjar med att titta här. Deras förpackningar på deras Disney-kollektioner är ju bara så magiskt fina. Jag har varenda palett typ från deras Disney-kollektioner och jag tycker alltid att de gör så himla fina förpackningar. Och sen har vi då själva paletten här. Ganska neutral, lite så blandning av varma och kalla toner, vilket faktiskt passar mig perfekt. För många gånger så dras jag mer mot kalla toner när jag vill ha neutralt, men lite då vill jag även ha varma toner, så jag tror att det här kan bli en väldigt bra så neutral palett för mig, där jag har lite av allt som jag vill ha helt enkelt. Nu vet jag inte exakt vad det är för formulas på de här, men jag tycker att den här åtminstone ser ut att vara en glitterskugga, möjligtvis att även de här är glitterskuggor också. Men det lär vi märka när vi sätter igång. Jag vet inte riktigt vad jag vill göra, men jag tror att det lutar åt något kallare. Lite så smoky, kanske. Jag tänker att jag nog ska börja med den här skuggan som heter Imperial, som bara är en så matt, kall, ljusbrun skugga typ. Det här är en av mina typ favoritfärger när det kommer till ögonskuggor. Den här typen av färger använder jag jätteofta, vilket jag vet att jag nämnt i andra videos också. Jag tycker det är så snyggt att bara grunda med en sån här färg, eller att bara, om man ska ha lite mascara, att man bara lägger lite av den här i globlinjen för att bara ge lite markering liksom. Jättefin kvalitet på skuggan, precis som vanligt. Jag har ju typ 50-11 Colourpop-paletter. Jag älskar Colourpop. Jag har faktiskt funderat på om jag kanske ska göra en video där jag typ rankar alla mina Colourpop-paletter. Är det något ni skulle vilja se? Säg till, gilla, kommentera. Let me know, så att säga. Jag tänker att vi fortsätter på det lite kallare temat, så jag tar den här skuggan som heter Honor, gud. Engelska och jag går inte så bra ihop. Lägger även den i globlinjen lite mer så markerat. Ja, jag tror det här kommer bli en perfekt så neutral palett för mig, det känns som det. Det känns som en sån palett som jag nog kommer sträcka mig efter mycket när jag vill bara göra något enkelt. Jag ber om ursäkt om ljuset ändras mycket i videon nu. Det är molnigt och så blir det sol och så är det molnigt och så blir det sol. Och då ändras ljuset lite. Det är tyvärr så när man bara har naturligt ljus att jobba med. Det känns som att ni hittills nog har sett mig göra ganska mycket färgglada looker. Jag älskar att leka med färg. Då så gillar jag väldigt mycket neutrala färger också. Så det kanske är trevligt att se även det här på kanalen, tänker jag. Så där blir perfekt. Nu tänker jag att jag nog ska lägga den här skimriga som heter Warrior. Som ser väldigt intressant ut. Och den tänker jag att jag ska lägga på större delen av locket.
så länge. Jag tänker att jag ska gå in med mer på locket sen. Men jag börjar med den. Gud vad besviken jag blev på att Mulan inte kommer hit till Sverige för övrigt förrän i december. Jag hade hoppats på att den skulle komma på bio. För de pratade ju först om, just nu när Disney Plus och där skulle släppas, så pratade de först om att i de länder som inte hade Disney Plus så skulle filmen släppas på bio istället. Och då var det liksom typ precis innan Disney Plus skulle komma till Sverige, så då tänkte jag, men perfekt, då kanske den kommer på bio ändå. För vi skulle ha sett den på bio när den skulle ha premiär första gången. Vi hade bokat biljetter och allting. Men sen så fick man ju veta att man förmodligen då skulle kunna hyra filmen istället på Disney Plus när det kom nu i september. Men nu har man alltså fått veta att vi kommer inte kunna ha möjlighet att se den förrän i december när den kommer gratis på Disney Plus. Så supertråkigt tycker jag. Jag hade inte haft något emot att hyra den, även om jag tyckte att det var ganska dyrt pris för att hyra den. Men jag hade liksom inte haft något emot det, för jag har varit så taggad på den filmen. Mulan, den tecknade versionen, är min absoluta favorit från Disney. Jag älskar den. Så jag har varit väldigt nyfiken på att se nu live action filmen då. Men får vänta några månader till. Den här skuggan var också superfin. Precis som väntat. Det är liksom en typ kall tonad brun med typ lite så ljusgröna skiftningar i sig. Jag vet inte hur mycket det syns på kameran, men det syns i verkligheten i alla fall. Okej, då tänker jag att jag ska gå in med den här skuggan som heter True, som är en matt, mörk, kallbrun skugga. Det är också en sån typ av skugga som jag älskar. En sån skugga som jag använder ofta typ om man ska ut, alltså kanske ut på fest eller ut på middag och jag liksom bara vill mörka upp, då älskar jag istället för att typ ta en svart eller så, så älskar jag en så här riktigt mörk kallbrun skugga. Yes, jag älskar det här. Jag är så glad, för det här var precis vad jag hoppades på att den här paletten skulle vara för mig. Jag har verkligen en känsla av att det här kommer bli typ den perfekta så neutrala paletten för mig, just för att jag har en bra blandning både på formulas men även på toner liksom, att det är både kallare och varmare toner. Och de är så lättarbetade också, man behöver liksom knappt ens tänka, man bara gör och så blir det bra. Nu är jag lite nyfiken på att glamma till det här, så nu tänkte jag att jag skulle gå in med den här som heter Like Girl. Så får vi se om det är glitter eller om det är en bara så väldigt skimrig skugga. Det ser ut som att det kan vara glitter. Jag ska nog swatcha den så jag vet vad jag har att göra med. Nej, oj. Det är bara en otroligt, otroligt krämig metallisk skugga. Den kommer bli sjukt fin till den här looken tror jag. Väldigt, väldigt krämig. Det är typ som smör. Jag tänkte om ni ser det, men den liksom smular nästan sönder lite i paletten här. Så man får nog vara lite försiktig när man går in med borste. Jag behöver nog en ganska platt borste till den skulle jag tro. Typ 305 från Linda Hallberg. Och den här tänker jag då att jag lägger på inre delen av ögonlocket. Jag ska försöka att inte täcka den här skimriga allt för mycket. Möjligtvis att jag får bättra på den lite sen. För jag ser att den täcktes lite av den här matta mörkbruna också. Så vi kanske får bättra på den lite. Oh. Frågan är om det kan vara så att den här blir bäst att använda med fingret till och med. Ja, jag tror nog det. Alltså den är som en väldigt så metallisk, den är nästan som ett metalliskt pigment. Så liksom det går att plocka upp på borsten, jag tror ni ser att det kommer ju produkt. Men jag tror att bäst resultat får man förmodligen med fingret. Så jag kommer faktiskt gå in med fingret nu ändå. Oj, ser ni skillnaden?
Damn. Jäklar vilken skugga alltså. Otroligt, otroligt pigmenterad och metallisk. Riktigt häftig faktiskt. Jag vet inte om jag har något liknande i min kollektion ens. Det blev perfekt i den här looken också. Lägger lite på andra sidan också. Holy damn. Alltså gud. Det är nästan att den liksom är så krämig att den nästan lägger sig som en klump på ögonlocket. Man får liksom sprida ut den lite. Men sjukt, sjukt fin. Eller vad tycker ni? Sådär, jag tänker att jag bara ska lägga lite nytt av den här skimriga, den som var lite grön i tonen. Bara så i mitten på ögonlocket där. Så jag inte förlorar den helt och hållet nu när jag har lagt på en massa andra skuggor också. Då har jag lagt lite mascara, så nu går vi vidare till basen. Och idag ska jag då testa deras nya Pretty Fresh Hydrating Foundation och Pretty Fresh Hyaluronic Creamy Concealer. De här släpptes för inte så länge sedan. Jag vet att jag pratade om dem i en reaktionsvideo och sa att jag var väldigt intresserad, för det här låter precis som en foundation för mig. Det står att den ska vara återfuktande, att den ska ha medium täckning som går att bygga upp och att den ska ge liksom en så naturlig hälsosam finish, om man kan säga hälsosam, healthy looking skin. Lät precis som något för mig, så jag är supertaggad, för hoppas att färgen funkar skapligt. De hade, när man beställde så hade de som, så att man typ kunde jämföra med en foundation som man hade hemma, och då hade de min absoluta favorit som är typ så här perfect match för mig. Hade de att jämföra med, så jag hoppas att det ska bli bra. Jag har i alla fall köpt färgen som heter Light 40N. Vi får hoppas det blir bra. Och sen har vi då concealern som jag har köpt i färgen Light 33C. Concealern står för övrigt att den ska ha lång hållbarhet, att den ska ge full täckning och att den ska ha lite så återfuktade ingredienser i sig. Så vi får se. Jag kommer tyvärr inte kunna göra något så wear test. Det har jag tyvärr inte tid med. Jag är hemma och vabbar mitt barn idag. Så tyvärr så har jag inte tid med det. Men jag tänker att jag kan skriva en kommentar här nedanför hur det håller under dagen ändå. Så om ni är nyfikna kan ni kika här nedan. Yes, vi kör! Jag har min lilla beauty blender här. Oj, vad mycket den kom. Där ska vi se då. En ganska bra dag att testa foundation i alla fall. För jag har ganska mycket finare grejer just nu. Min haka har fått världens utbrott. Jag brukar ändå ha, alltså senaste året så har min hy ändå hållit sig relativt bra och liksom inte fått så mycket finnar. Men nu, senaste veckorna har jag haft värsta utbrottet här runt munnen. Lite osäker på vad det beror på, men så är livet ibland. Okej, där har vi första lagret. Om jag jämför med min favoritfoundation som är NARS Sheer Glow, som jag tycker har lite samma claims som den här har. Eller som jag tycker presterar så som den här säger sig att den ska prestera. Så ja, alltså väldigt fin finish så här efter första lagret. Det har inte lagt sig liksom i några torra partier. Det ser verkligen ut som min hud fortfarande, men med lite täckning. Sen vet jag inte om jag skulle kalla det medium täckning nu efter första lagret. Men då får man också tänka på att jag använder en beauty blender. Och när man använder det så brukar det lägga sig lite så skirare, eller vad man ska säga. Än vad det gör om man lägger med en borste till exempel. Men jag tänker att jag ska lägga på ett till lager och se hur det blir när man bygger upp den.
Jo då. Det ser ut som det går att bygga upp väldigt bra faktiskt. Så där. Jag måste säga att det gick att bygga upp väldigt bra. Jag tyckte jag fick väldigt bra täckning nu. Så ja. Jag tror nog att jag gillar den. Den har lite så nästan matt finish. Vilket jag inte riktigt hade förväntat mig. Jag brukar använda foundation som kanske ger lite så lyster. Så därför känns det lite annorlunda. För den här ser lite mer matt ut på huden helt enkelt. Men jag tror jag gillar den. Ska jag zooma in er lite kanske? Nu vet jag inte. Det här är inte den bästa kameran tyvärr. Men... jag tror dessutom att den här kameran typ har någon effekt som typ jämnar ut huden lite. Jag vet inte hur man får bort den. Men ni kanske ser lite i alla fall. Jag tycker den ser väldigt, väldigt fin ut i alla fall. Och som sagt, just den har inte direkt lagt sig otroligt mycket i mina rynkor här i pannan. Alltså vissa... jag har ju liksom rynkor i pannan och de syns ju. Men det är inte så att de framhävs av foundationen. Och det är ju trevligt. Nej men jag tycker den ser riktigt riktigt bra ut faktiskt. Då ska vi ta en liten kik på hur concealern fungerar också då. Där har vi den. Lägger lite under ögonen. Sen brukar jag lägga lite på näsryggen. Sen tar vi några streck här vid alla mina finnar. Runt munnen. Snyggt. Jag ser ut lite som hon i Mulan. Eller hur? Hon, ja, ni vet när hon har tagit sig så här med färgen runt. Så här. Kommer ni ihåg det? Hon som är den här äktenskapsrådgivaren eller vad hon är. Som ska hitta en man till Mulan. Det påminner lite om henne. Ja. Jag går in med svampen även med concealer. Nu som sagt tyckte jag ändå att foundationen täckte väldigt bra. Så jag känner väl kanske egentligen inte att jag behövde så mycket mer täckning. Men... tror jag gillar den här också. Yes, riktigt fin tycker jag. Ja, det känns som att det här är produkter för mig. Så där. Nej men jag gillar de här. Alltså jag täckte jättefint under ögonen. Ska vi prova att zooma in lite igen. Se hur mycket ni ser nu. Har ni ju ingen förebild då, men... alltså den har lagt sig jättefint liksom. Framhäver ingenting. Täckte bra. Jag är nöjd. Hörrni, jag låter kameran vila lite. Jag kommer pudra ansiktet, måla lite bryn, fixa lite bronzer och sånt där som jag inte har... sådana produkter som ska testas. Så kommer jag tillbaka och så testar vi de sista produkterna sen. Och jag har klart ögonen och sådär också. Så där, vi fortsätter med ögonen. Och det kommer inte bli något speciellt alls. Jag tänkte bara faktiskt gå in med den här igen. True. Den mörka, kalla, bruna. Och bara lägga den längs nedre fransraden. Bara för att mörka upp lite. Så det är ingenting speciellt alls. Jag tror dock faktiskt att vi ska gå in med en färg till. Jag tänkte att jag skulle prova den här. Som heter Strike a Match. Och att jag lägger den bara längst in i ögonbrån. Eftersom den andra metalliska skuggan var ju lite så svår. Och gud vad den här kändes hård. Eftersom den andra metalliska skuggan var ju tvungen att applicera med fingret. Så den var lite svår att få in. Allra längst in här. Och då kan vi lika gärna passa på att testa en skugga till. Tänker jag. Den var väldigt fin. Väldigt glittrig och fin.
Då är ögonen klara. Jag gick in med Linda Hallbergs Grayish Core på vattenlinjen. Det blev faktiskt riktigt snyggt. Jag hade velat gå in med min favoritögonpenna som jag brukar ha när jag har den här typen av luckor. Men den måste ligga i någon väska eller något, så jag hade inte den. Men det här blev faktiskt sjukt snyggt. Det är liksom en så kall, ljusbrun, ja, en grayish, gråbrun färg. Och det blev faktiskt sjukt snyggt till den här sminkningen. Så kanske borde börja använda den lite mer. Nu går vi över till nästa produkt som är det här rouget. Och den här har också superduper fin förpackning. Alltså, så vacker. Och själva rouget ser ut så här. Och heter Matchmaker. Och jag tror det här rouget kommer passa perfekt i den här looken. Innan jag lägger den så vill jag faktiskt jämföra den här med mitt favoritrouge. Det känns som jag pratar om det här typ i varje video. Men jag har ju mitt favoritrouge här som är från NARS och heter Dowser. Och den här har slutat tillverkas, så den kommer inte gå att köpa längre. Så jag är liksom, jag har ju kvar som ni ser, men när den väl tar slut så vill jag gärna ha något liknande. Så jag har liksom redan nu börjat leta lite efter en dupe. Och jag tyckte att de här kanske såg lite lika ut, men nu när jag ser dem bredvid varandra så nja, jag tror nog inte det ändå. Men man kan ju prova. Nej, de var inte så lika. Ja, nu ser ju inte ni så bra, men här är det Mulan Rouget Matchmaker och här är det andra. Det Mulan Rouget är ljusare och mer varmt i tonen, alltså lite mer så peachy typ, medan den här är lite mer så mauve, rosa, brun typ. Så ja, jakten fortsätter. Men nu ska vi testa det här på då. Gud, min spegel är så smutsig, jag ser ju ingenting. Ja, även om de inte var exakt lika så känns det som att de ger lite samma känsla på. Jag älskar den här typen av rouge. Alltså jag gillar såna nästan lite så beigebruna rouge. Jag tycker det är snyggt. Och jag tycker att det är nice när man kanske inte riktigt vet vad man vill ha. För de är liksom ganska neutrala. Det är liksom inte jätterosa eller jättepeach eller jättelila eller vad det nu kan tänkas vara. Utan de blir ganska så bara basic liksom. Så det passar till typ oavsett vilken läppprodukt man vill ha eller sådär, så passar det liksom. Yes, jag gillar den här. Då har vi bara ett steg kvar och det är läppprodukterna. Och till den här looken så tror jag att båda läppprodukterna skulle passa bra. Det är två olika. Det är ett flytande läppstift. Det är deras Lux Liquid Lip i färgen Strong She, som är en bara så röd. Lite kallare röd ser det ut att vara. Ser jättefin ut. Och sen så har jag ett vanligt läppstift. Det här är då deras, jag tror de heter typ Lux Lipstick eller något sånt, i färgen Hua Mulan. Den här är då lite mer så brun bara, typ. Oj, nu blev det molnigt. Hej och hå, vad ljuset ändrades. Sjukt snygg förpackning för övrigt. Jag vet inte om ni såg det, men jättesnyggt. Ja, där ser ni den. Jättefina båda två. Jag tänker att till den här looken så ska jag nog ändå ta det röda. Jag tänker det kan bli lite så glam. Men jag vill ändå testa den här så att ni också får se den. Så jag tänker ta på den här först så ser vi hur den ser ut. Och sen tar jag bort det och så avslutar vi med det röda. Vet inte riktigt vad jag tyckte om formen på läppstiftet. Deras andra laxläppstift, jag kan visa ett här. Nu är ju det här lite använt, men deras andra Lux Liquid Lipsticks är lite mer rundade så som ni ser. Medan den här är väldigt, väldigt spetsig. Jag tror det är liksom en designdetalj, det är sjukt snyggt. Det ser ut lite som att det skulle kunna vara ett svärd liksom. Men det var lite svårare att måla med. Ja,
Det där får duga, jag ska ju ändå inte ha det på mig. Väldigt fin färg. Vet dock faktiskt inte om jag tyckte att det passade så bra till den här looken. Det var lite varmare i tonen än vad jag hade förväntat mig. Så det känns som att det här läppstiftet kanske passar bättre till om man använder de varmare tonerna i paletten. Lite mer från den här sidan. Men väldigt fin färg, kommer säkert att använda den mycket. Men inte till den här typen av looker kanske. Här ser ni lite närmare. Yes, då tar vi bort det här och testar det röda också då. Så, där har vi Strong She, en jättefin röd färg om ni frågar mig. Och jag tycker deras Lux Liquid Lip Formula är väldigt trevlig, jag har en sedan innan. Den är lite så mossig i formulan, så den är väldigt bekväm att bära. Ganska lätt att måla på, lite så tunnare i formulan. Så här har jag målat två lager nu för att få lite extra täckande. Har dock för mig att jag inte riktigt tyckte hållbarheten var den absolut bästa på de här. Vilket jag gärna vill ha när jag använder röda läppar. Men då kanske man kan grunda med en läpppenna eller så. Jag ska säga att min absoluta favoritformula från Colourpop, det är deras Ultra Satin Lip. Men den insåg jag för några veckor sedan nu att den har utgått. De säljer inte den längre och jag förstår inte varför, för den är helt fantastisk. De är så bekväma att bära och de sitter på så jädra bra. De är inte matta eller så, utan de är lite så glansiga eller vad man ska säga. Men trots att de liksom tappar färg så sitter färgen ändå kvar, om ni fattar. Det är som att man tappar det överflödiga, men färgen stannar ändå kvar på läpparna. Så de kan jag liksom gå en hel kväll med utan att behöva bättra på. Så jag är lite besviken över att de har slutat med den formulan. Och som jag förstod det skulle typ den här vara ersättaren, men det är liksom inte alls samma formula. Så det tycker jag är lite tråkigt faktiskt. Men hur som helst, otroligt snygg färg. Och med det sagt så är vi alltså klara. Nu har vi testat alla produkterna. Och jag måste säga att jag är sjukt nöjd. Den enda produkten som jag egentligen liksom kanske var lite besviken på, det var ju läppstiftet, för att jag gillade inte riktigt formen på själva läppstiftet. Och jag hade förväntat mig att färgen kanske inte skulle vara riktigt så varm. Men det är fortfarande en produkt jag gillar och kommer att använda. Så ja, men jag är sjukt nöjd. Paletten var precis vad jag hade förväntat mig. Lika fin kvalitet som vanligt. Så himla fin, jag ser fram emot att testa den här ännu mer. Rouget också, så himla fint. Precis min typ av färg. Tror jag kommer få jättemycket användning av den. Och som sagt, foundationen och concealern, superfina. Jag är så himla nöjd med min bas. Jag tycker fortfarande det ser väldigt, väldigt fint ut. Och också ser jag nu att det har lagt sig lite i mina skrattgropar. Har det blivit lite så väck. Jag vet inte om ni ser det, men det har blivit lite tydligare väck. Dock inte i min panna, bara här i skrattlinjerna. Ja, som sagt, jag kommer skriva en liten kommentar över hur basen och så håller sig. Men som sagt, bra, väldigt bra första intryck i alla fall. Ska bli spännande att testa de produkterna mer. Så med det sagt så är vi klara med den här videon. Om ni har tyckt om den så får ni jättegärna ge en tumme upp. Lämna gärna en kommentar. Vad tycker ni om sminkningen? Vad tror ni om produkterna? Har ni testat någon av produkterna? Berätta gärna. Och annars så hörs vi i nästa video. Det kommer även en liten close-up på sminkningen här nu efter mitt hejdå!